Hej. Sissela Kyle. Jo, det här är mitt källarförråd. Och jag är på här och letar efter julprydnader. Men då hittade jag den här mackapären då, som alltså det var så här, det var på en julmarknad i Varberg där vi var för 15 år sedan. Jag var där med mina barn och då stod där en kille och han höll på med det här. Men jag ska säga, men den klarar sig. Det här är ju bara att sätta på igen. Så här. Han stod i alla fall och höll på och ser och processade grejer. Alltså han rifsade, han rafsade, han hackade, han mosade. Han var så flink. Och den här apparaten så hjälpsam, så att det var ju helt otroligt. Och mina barn, de blev ju helt bara, mamma, måste ha, vi kan inte leva utan den saken, den grejen, it's magic. Jag sa nej men vi behöver inte någon sån där grej. Men då började väl de små sötnosarna och samla ihop sina sparpengar och sa, ja vi ska köpa den i present till dig mamma. Vi ska ge den till dig mamma i julklapp. Ja, herregud man är väl människa, så att jag köpte den julklapp då till mig själv. Och ja... Det var en del till som är här, naturligtvis. Nej, titta. Den. Och inte nog med det. Jag lägger också på den här. Som du ju kan ha och till ägget när du ska och hälla alltihopa. Och den är med salladen och allting. Men vi lyckades ju inte speciellt bra då, jag och barnen. Jag har haft den här kvar som en påminnelse för hur fantastiskt mycket ett bra framförande gör. För den där killen, han var helt superb. Den här skänker jag till Stockholms Stadsmission. Och så kan du gå in på deras hemsida. Och där kan du lägga bud på den här eller köpa en nödvändig julklapp. God jul. Tada!